oj. Oh. Herregud. Jäklar i havet vad han fick sladd. Oh. Ja, jag tror att när han bytte fil från vänsterfilen till hit så blev det för skarpt. Det är snömodden som gör det. Oj. Herregud. Men är det minusgrader? Nej, det är nollgradigt. Men det är snömodden som gör det. Oj, jag ser att han har skadat. Var är det snyggt i alla fall? Måste du få bra betalt, jävligt bra. Har du med? Kommer du tillbaka? Jävligt.